fan snygg. Ja, han har hört att han är fotbollsbra. Nej, han är pilot. Pilot? Ja, han är... Jag har hört att han är gift, stämmer jag? Nej, det kan jag inte tänka. Han har stor herrgård i Skåne någonstans. Jag vet det, men han bor halvåret i Akapulco. Jag kommer han festen! Ah, så mycket vänner. Tjenare, tjenare, tjenare. Vad kul att se er här. Hej. Hela stuppan. Ja. Och du är här också. Välkomna ska ni vara allihopa. Välkomna ska ni vara. Hjärtligt välkomna till mitt egna lilla program. Max Show här. Det är ett nöje för mig att få ställa upp och göra ett tv-program så här. Så varsågod, tack ska du ha. Det är tryggt att veta att man har en publik som älskar en i alla fall när man ställer upp i en sån här show. Carola, jag vet att du tittar. Jonas, släng dig i vägen. Det kommer bli ett stjärnspäckat program med många av mina goda vänner och bekanta naturligtvis. Tiden är kort, programtiden alltså, så vi hinner inte med alla då. Så. Thomas Ledin, nästa vecka kanske du kommer med du också. Jag kom precis från Mellanöstern nu och det är naturligtvis mycket för mig att göra där. Och Saddam, jag vet att du tittar. Kom ihåg vad jag sa för någonting. Som ni förstår, när jag flackar omkring och flyger runt och massa bollar i luften hela tiden, massa olika projekt, så kan det vara svårt att veta var man är och varför. Och det kan vara svårt att tappa fotfästet, eller hålla fotfästet, och behålla fötterna på jorden heter det. Och, men som gammal arbetargrabb från Djursholm så har jag alltid lyckats behålla ödmjukheten i alla fall. Jag har, tycker att jag har många goda sidor. Jag är generös, jag är tolerant, jag är kärleksfull, jag är ofantligt rik. Det kan vara tufft med plötslig framgång och jag vet att det finns några uppkomningar som är väldigt svårt för. Ta exempel den här grabben vi ska se nu. I och för sig är en mycket god vän till mig, men... Who am I?